är rätt kille för Ida. Här kommer han. En ung Berus Badre kommer in. Jag har verkligen en sån grej jag gillar. På samma sätt, jag har kanske inte på mig någonting jag inte brukar på mig. Om någon hade kommenterat, gud vad fin han är, såhär tomt och luva. Ja. Då hade jag ansträngt mig för lite extra stämning. Vilken ansträngning du gjorde också. Som du får i tomt och luvan. Du var helt otrolig. Tack. Jag kan vara kanske 45 minuter. Jag tänkte inte på att du har flyttat ut till Istanbul för den här frityren. Men det är inte Istanbul. Jag talar om effort. Turkish Airlines. Bombastik. Kan du göra det här igång? Kan du göra så bara? Big bomba klart med sin avanivitel. Vi törs i garven, det var en civitel. When I fuck pussy, pussy turn red. Gymnastik, now the pussy dead. Mina damer och herrar, det är söndag. Jag är här med Behrouz Badr. Nej, men sluta, det räcker inte med intro. Varför? Var du seriös? Ja. Gillar du inte sånt? Jag gillar inte sån här... Du står tillbaka på den typen av texten. Ska du göra intro sån här på riktigt? Vadå, vill du inte? Aha, okej. Okay. Om du vill... Jag trodde vi skulle driva lite innan. Ja, det. Okej, det var introt eller? Ja, det var introt. Nej, men kan du köra lite mer tjalalala eller la la? Okej. Du är ändå tomte. Okej, det är sant. Big Bamba klart med det. Okej, jag ska. Okej. Det är jag är här med Behrouz Badr. Tjalalala la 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 la. Vi ska göra det jag gör. Tjalalala la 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 la. Första dejten det är ungdomar och de ska nu gå på dejt. Jag är här med Behrouz Badr. Tjalalala la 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 la. Själv. Så. Nu, mina damer och herrar, ska jag berätta något viktigt. Idag är det måndag den 25 december. Det är juldagen. Ni är mätta, ni är belåtna, ni har fått presenter. Utöver det ni får här en till present av söndagsvideo på en måndag. De har fått överdos av julen. Ja. Och nu vill man städa undan illa kvickt inför en nyår. Ja, för nu man ska hoppa in inför nyår, är du dum? Ikväll! När ni ser det här, om ni ser det här på måndagen. Ikväll, Alice Don Demina i Göteborg, på Trädgården. Berra är med. Ja, det var det. Det var det. Det var inget mer. Det var, jag ville säga Dwayne The Rock Johnson, men det hade varit lögn. Nej, men alltså Göteborg kommer vibrera. Nej, alltså Göteborg är inte redo för det som väntar denna måndag. Göteborg kommer aldrig vara sig likt efter denna måndag som ni inte har! Eller det kanske är redan i slut, jag vet inte. Men kom till Trädgården i alla fall ikväll. För det kommer bli vad vi kallar för klassiskt lapp på luckan. Vilket jag tycker är väldigt kul. Nu ska vi kolla på första dejten ungdomar. Det var ju väldigt bra respons. Det var folk verkar tycka om det, så jag tänkte vi testar en vecka till. Ja. Vi testar en vecka till. Det är skönt. Varför är du så jävla nöjd? Jag testar en vecka till. Vad sa du till innan? Nej, du är jättebra. Nej, jag bara överraska mig. Ja, vi får se. Ja, det var okej. Okay. Ja, det var okej. Du pratar som att du har fått Mauri-visningar. Ta det lugnt. Ja, men det var okej. Det var okej. Sen när hade vi, fanns det Mauri-visningar här? Det fanns, en gång i tiden. Det fanns. Ja, var det fanns. När jag gjorde reaktionsvideo på svensk hiphop. Det var när ens mamma kunde trycka på FM och det räknades som en visning. Då vi hade Mauri-visningar. Bara, lyssna på mig nu. Kan ni förklara för den jävla iranien? Att innan han kom in i bilden, vi gjorde stor dåd på internet. Men han vet inte, för han hade inte internet då. Men, var det då dinosaurierna då, gud också? Nej, det var, du var upptagen då och vaktade savannen, så du kunde inte kolla på YouTube. Men ni som är här så brukade reagera på svensk hiphop och fick så 700 000 visningar på de klippen. Kommentera där nere, så bara kan lära sig en läxa. Med det sagt så är jag ändå väldigt glad att du har motiverat oss att reagera på, för det är väldigt kul. Vi sitter alltså, det var Amos och så, jag kommer ihåg på min tid när jag skickade sms till dig. Men grejen också att när vi skrev i kommentarsfältet så var det faktiskt många som var 30 taggare, ja. 40 taggare. Ja. Vi till och med nosade på 60 taggare. Ja, jag kör till alla 60. Om du är över eller under 60 år gammal, kommentera. Ja, men fan, det är, vi har fan bred målgrupp alltså. Det har vi. Det är helt sjukt. Vi kanske ska reagera på något annat, kanske Farmen. Mm, jag bara tänkte så alla grejer vi säger som vi inte har någon form av vetenskaplig studie eller fakta bakom. Det, finns också... vuxna, det finns vuxna människor som granskar oss. Ja, vi tar avstånd från allt vi har sagt någonsin. Nej, men det är kul. Vi vill veta mer om er. Fuck, kan inte alla kommentera vad deras favoritmat är? Så nej, inte mat. Någonting som är relaterat till oss. Vad fan ska jag, om de älskar broccoli? Ja, då du kanske blir inspirerad till att äta broccoli. Nej, någon kan skriva så här, vad har de för favorit...
program som vi brukar reagera på. Vilket program tycker ni har varit ert favoritprogram? Men problemet är, om de säger älska, älska inte, då vi kan inte bara avgå och reagera på det. För det har inte kommit en ny säsong än. Nej, men det är ändå nice att veta vad folk gillar ungefär. För då när det kommer, för det kommer komma en ny säsong. Och till exempel älska, älska inte. Det bästa vi någonsin har reagerat på, vad tycker ni det är? Kommentera det nere. Och om du till och med är advanced, säg till och med vilket ögonblick är det här programmet. Ja. Kanske Vichyl. Vad är ditt favoritprogram av alla program vi har reagerat på? Alltså jag, nu nämnde du det ganska skit. Jag tycker Bachelor, första dejten, det var ju liksom det vi började med. Första dejten är alltid första dejten. Bachelor, och sen älskar jag inte det segmentet med Bush. Ja. Alltså det var alltså... Ja, med Latif. Med Latif. Riktig legend. Alltså Latif, det var ju så hysteriskt roligt det segmentet. Och Annika var ju också helt sjukt. Annika hade gått. Men idag så är det ungdomar som ska gå på dejt i hopp om att hitta kärleken. Ja, jag vet inte mer. Vi kanske bara ska trycka play. Ja, men det tycker jag. Ja. Det var ju bra dejt sist ju. Ja, det var väldigt nostalgiskt. Vad känner ni av att kolla på det här? Kommentera där nere. Bra, nu när jag har lagt minst 17 kommentarer var. Och medan ålder, matpreferens, programpreferens och så vidare. Har du flera olika inlag också, gå in och byt konto och lägg kommentarer. Lägg 5 stjärnor och alla sådana saker. Okej, vi trycker bli. Vill ni se mer första dejten finns det i beskrivningen? Jalla. Ja. Ah, jalla. Vad ska jag göra? Vad? Ska jag klippa? Ska jag klippa nu? Frisörstuderande Ida från Skara är redo för ett kärleksklipp. Men att hitta rätt kille är lättare sagt än gjort. Ja, mitt datingliv skulle jag säga existerar inte. Hej! Tjena. Hade man ett datingliv när man var 19? Eller var 19? Ja, var 19. Ja, det är klart. Eller datingliv. Alltså nu är det så annorlunda. När jag var 19, då fick man ju gå till en plats och hoppas att någon mötte en där. Jag är han med röda jackan! Nej, alltså det... Alltså de här har ju, de växer upp med Tinder och sånt. Alltså du vet ju, man hade MSN och ICQ. Logga in och ut gjorde man på MSN så man skulle komma upp så. Nej, alltså så de här har ju aktiva dejtingliv alltså. Träffa folk. Jag måste också bara säga, skön tjej ändå. Jätte varm. Varm, bra, fint hår. Baserat på de här få sekunderna så känner jag. Du vet, när jag gick i gymnasiet, då det fanns en frisörsalong som var för frisörstudenter. Så man kunde klippa sig halva pris. Det här var innan det fanns fade och sånt. Och då gick jag alltid dit och klippte mig. För att det var billigt. Och det låg i min skola, med mig också, innan jag hoppade. Och då kom jag ihåg att jag tyckte alla var så trevliga där. Alltså det är mycket kloka människor och trevliga människor, socialt kapabla människor. Varma. Varmblodiga, omhändertagande människor som blir frisörer. Hon kändes väldigt flickväns... Kompatibel. Trevlig. En bra tjej. Verkligen. Tack. Ja, men jag är lite kräs. Eller alltså jag är inte så kräsen fram tills att personen visar sig vara en idiot. Då blir jag så här, nej. Den var bra. Var det tummen upp? Det var mycket tumme upp. Båda tumme upp. Då hoppas vi att det blir det när den här personen kommer in sen också då. 2 tummar upp. Det hoppas jag verkligen. Har du varit singel länge? Hela mitt liv. Hela ditt liv? Ja. Då är det dags att ändra på det. Ja. Eller? Jag hoppas det. Bra. Vad tänker du eftersom du har varit singel hela ditt liv? Vad tänker du om relationer då? Om relationer? Vad är det du söker? Men alltså, någon person som jag klickar med. Som men ändå så här, vet vad han vill med livet liksom. Skulle du säga? Ja, det är svårt. Ja, det är mycket problem. Alltså, när jag var 19, jag trodde jag hade it all figured out. Men jag hade också skulder till kronofogden och var telefonförsäljare och var lite konstig. Så det är, och det är rimligt om man kanske inte har skulder, men det är rimligt att vara förvirrad. Jag är mycket nyfiken. Vem var Berus Badre när han var 19 år gammal? Utöver att han var i svartvit färg. Exakt. Alltså jag var så jävla fokuserad. Jag jobbade ju stenhårt redan då. Men jag kommer ihåg att så här, jag var ju väldigt... Var du out and about? Ja, jag var liksom, hur ska man säga? Ja, jag var liksom älskade att vara ut, älskade sociala grejer. Alltså jag älskade hela den grejen. Men jag jobbade också mycket med nattliv, så man träffade mycket folk. Mm. Jag var aldrig ute och festade på det sättet. Men jag var alltid ute bland människor. Ja, älskade att vara ute. Men, man tyckte man var hur... Vet du det? Mogen som helst. Ja. Trodde du liksom du hade räknat ut allting? Ja, garanterat. När du var 19? Ja. Man bara 19 år, jag är 18 där. Man kunde referera sådär. Du vet, man säger, man bara, jag är inte 17 år längre, jag är 19. Man bara, exakt. Tänk dig när du var i Kevins ålder. Kevin är 19 år. Kevin är så jävla 19 i några dagar till. Ja, det är alltså, grejen är såhär, när jag ändå ser Kevin från första parkett. Ungdomar idag är ju ändå, typ som hon.
Hon känns ju så mycket äldre än vad man själv kändes när man var 19. Ja. De pratade så här på ett visst sätt. Jag tror inte jag pratade Nej, så här. Nej, men jag tror att det har med internet att göra. Folk är mer, ja, exakt. Folk är mer, men folk är mer liksom beresta genom sin telefon. Exakt. Vi kollar på SVT 2, morsa. Vad ska vi göra? Jag hade 1, 2, 4 där, va? Ja, nej, men när man var 19, då var det så här, man hade en idé om saker, men man kunde inte liksom bära upp det riktigt. Eller liksom, det var, man var helt förvirrad. Men de här känns ju, de känns ju mycket mer mogna. Ja. Plus hon kommer, alltså, det här bara, hitta en kille som vet vad man vill. Alltså, hon kommer inte ens själv veta. Alltså, hon kommer ju förändras genom tror ju hon vet vad hon vill. Sen kanske hon vet vem är vi och dömar. Nej, så kan det men vara. Förmodligen så tror hon bara att hon vet. När jag var 19 och dejtade, jag var så här, hej, det är Berus, jag gillar glass. Gillar du också GB? Nej, men det var på en annan nivå. Ja. Killar är oseriösa i din ålder. Ja. Hur sållar man det liksom? Hur vet du? Uppenbarligen vet du inte ännu efter att du har träffat, men vad tror du? Alltså, ibland så går det jättesnabbt, får man reda på det direkt typ, att man räknar ut det jättefort. Men ibland så kan det ta ett tag, och då typ, tror man att personen är jättebra först, och sen så bara, så skiter det sig istället. Jag dras väldigt mycket till liksom mörkt hår, mörka ögon. Alltså inte ha så här jättemycket hybris, att han ska säga jag är bäst, störst och vackrast. Men ändå att han ska kunna ta för sig lite och veta så här att jag vill ha det här och det här. Lycka till. Tack. Om ladiesmannen Mohammed är rätt kille för Ida återstår att se. Här kommer han! En ung Berus Badre kommer in! Jag trodde inte, men jag sa jag önskar jag kunde se Berus Badre när jag var 19. Han skulle komma och shufflades in den där. Vad var det för skön shuffle han var? Det här är du. What? Vad gör du här? Hade du sådär moppemusha också? Men jag hade någon form av musha. Det här var fan, det var lite tidsmaskin det här. Det här är den där OMF-reklamen du vet. När man träffar sig själv i framtiden. Det var vad det här var. Jävla musha, skäm inte ut oss nu. Ja, du, det är Mohammed Badre, nu kör vi. What the fuck? Han ser sig visserligen vara väldigt snäll och söker också en seriös partner. Men ofta har Mohammed siktet inställt på något helt annat än just tonårsförälskelse. Jag gillar också milfs. Ja. Hallå från Borås. Vi har hittat Hampus kompis. Ja, han är från Borås den här. Det är klart som fan, han från Borås säger jag gillar milfs. Jag gillar milfs. Okej, men vad bra. Nu kan jag i alla fall docka av mig själv från den här. Absolut inte. Jag tror att 19-åriga Berus, han var riktig pumajägare. Han hittade kvinnor med sån här leopard-outfit och sånt. Jag får bilda av att jag sitter nog i jakttorn med sån här kikare. Pumajägare. Okej, men det här är en... vi trycker play. Nej, men det är som sagt, man vill ju ha någon äldre, för den personen har lite mer erfarenhet. Och vad är milfs nu igen? Det är liksom morsor. Jättesnygga är de. Vad har du för ålder? Jag älskar att han pratar som morsor som en person. Ja. Jättesnygga är de. Jag älskar som att det är den enhet. Liksom. Ja, alla morsor är jättesnygga. Liksom max 40. Det här är nog första gången jag går för någon, eller inte första gången, men det här är en av få gånger jag går för någon som är ungefär i min ålder. Så att dejta någon i ens ålder är ändå lite spännande. Hampus, varför är det så udda fåglar i Borås? Det är den stora frågan. Vad gör ni? Är det samma kille som gjorde de här slopptonen eller? Kan vara. Kan vara, säger han. Vår Borås korrespondent rapporterar. Ja. Men vad tycker vi om Mohammed då? Alltså, han pratar om att det var kul att dejta någon i min egen ålder. Som att så här, det här är barn. För det här är som att man spelar fotboll med barn. Man kommer göra sköna översiktsvinter. Det är liksom, han jobbar inte på de här nivåerna egentligen. Ja. Han jobbar med äldre personer. Men skriker det lite player om honom? Ja, det gör det grann. Men det här håret och den här mustaschen. Du vet väl om någon? Jag ska att du försöker få mig att bli han. Det funkar inte. Det funkar visst, men jag ska inte. Det funkar inte. Det är shuffledansen, eller vad du har. Det blev så roligt, eller hur? Men vad tror vi om Mohammed? Det är en liten player. Alltså, genis är det här med att gilla minst, lalala. Jag får inte känslan att på förhand att han kommer gå hem hos henne med det surret. Nej, jag hoppas han lämnar det surret i synken. Jag tror också han är full av skit. Jag tror han bara försöker vara lite rolig. Alltså, det är så, jag ska upp på tv, jag ska se hur det blir. Så han kommer hem, Mohammed. Så han kommer hem till sina arabiska föräldrar och hos med tofflarna. Och jag säger, Olek! Vad då Melf? Vad Melf? Vad är det? Kalm! Ja, det hade jag sagt så här, varit med på tv, det hade kommit tofflar från högerskruven som Roberto Carlos. Det var sån här iPhone-lacken.
Men okej, okay, ja. Vi är spännande i alla fall. Jag tycker det är kul att det är en kille med karaktär. Mm. Alltså han, han skiljer sig mycket från killen vi hade förra veckan. Ja, men grej, det här kan ju bli riktigt chorba. Ja, plus han är från Borås. Allt kan hända när man är från Borås. Han har checkat av alla boxarna. Vi ska bara skicka ner en rutschkana. Vi ska en liten push så han åker ner. Push! Hej, välkommen. Tack så mycket. Ska jag ta dig jacka och hänga in den i garderoben? Yes. Vågar du inte titta? Nej. Det är läskigt. Det var lite så här, jag visste inte riktigt vart jag skulle titta någonstans. Men han låg, så låg jag tillbaka och så tänkte jag att fan, han var ju snygg. Ska vi se, här är ditt sällskap. Hej. Tjena. Ida. Åh, oh, hon är så rädd. Jag vill bara hjälpa henne. Ja, hon är ömtålig. Ja, hon är riktigt skör. Ja, hon är nervös. Men hon gör det ändå. Ja. Alltså det måste man göra. Hon bara, jag vill ha en kram. Alltså hon gör det ändå. Även om hon gör det liksom på halvfart. Ja, jag vet. Men alltså jag undrar om han är lika självsäker under själva dejtens gång. Ja, eller om han bara lekte ball innan. Ja, exakt. Ja, vi ska se. Allt bra med? Ja, det är bra. Hur mår du då? Det är bara bra. Gött. Oj, jag är nervös då. Det är en riktig sån grej jag gillar. Men bro, han här är proffs, han är smooth kriminal. Direkt, hon den här tjejen, hon har gjort de här röda slingorna. Och i hopp om att det ska märkas. Mm. Och vad gjorde han? Han märkte det. Mm. Janik, hon är anställd, det är jättefint. Men alltså, han såg henne. Ja, han såg. På samma sätt, jag har kanske inte på mig någonting jag inte brukar på mig. Om någon hade kommenterat, gud vad fin han är, såhär tomteluva. Jag hade bara, jag anställde mig för lite extra stämning. Mm. Och sen någon såg mig. Ja, det är sjukt. Vilken ansträngning du gjorde också. Som du får ett tag till nu, han. Vad sjukt! Att du ändå tog dig tiden och tog på dig den luren! Tack för att du ser mig, Venus! Jag har en skitsnygg keps egentligen! Faktiskt, jag har en jättedyr, jättesnygg keps jag vill ha på mig. Men jag bara, nej. Du var helt otrolig. Tack! Kanske 45 minuter. Faktiskt, jag måste faktiskt ge dig att du valde att göra det här, alltså. Det var faktiskt helt otroligt. Jag tänkte inte på att du har flygit tur och tur till Istanbul för den här frityren. Men det är ju effort. Så ser ni bandage på flygplanet hem. På Turkish Airlines. Turkish Airlines! Nej, jag skojar. Det där är natural beauty. Jag är natural odjuret. Ja. Nej, du är ju skön tomte sådär. Ja, tack så mycket. Kan du kommentera något snällt? Och det viktigaste var att du har ansträngt dig. Du, ja, tack. Tack. Ja. Vad gör du på fritiden då? Nej, alltså jag jobbar. Jag pluggar också. Samhäll. Vad pluggar du? Varför fick jag känslan att han skulle säga köra bil? han pratade lite såhär, pluggar, samhälle, du. Alltså han blev, exakt, han blev lite kantig. Ja, det är inte det är samma chafflande kille. Nej, det är inte såhär mer 40 år. Nej. Det bara kommer, alla är fett snygga. Nej. Men det är bra. Det är bra. Fint. Det visar att han inte är här för att lalla. Jag tror att också det behövs för att han ska kunna möta henne. Att han måste tona ner det där milfsnacket lite. Det är frisör. Ja, så det är det. Så du kan göra hår alltså? Ja, jag började ganska nyss. Så att, men lite kan men jag. Du kan klippa hår alltså? Ja. Men det känns det som att han ska starta med verksamhet. Han bara, fattar mig. Kan du klippa hår? Hon bara, ja men berätta. Kan, för du börjar imorgon. Ja, du... Ja, det luktar lite, men har gratis klippning. Ja, men du kan dina hår, sådär. Exakt den här topparna jag är. Det känns som att han har någonting som... Agenda. Jag kan ha mig någon absolut. Så slipper jag liksom betala. Ja, precis. Jag har egen frisör. Ja, precis. Ja, men det är bra. Oj, titta där då. Det ser ut som något. Ja, se om den var god nu. Den var god. Det ser jättenöjd ut. Det är lite... Ja, men jag tycker han blir mer gullig när han är lite nervös. Ja, men hans ögon blir så han stänger nästan ögon lite. Han är båda de här är urgulliga. Ja. Men det är liksom, det är lite kärvigt. Ja. Så här, och det är för att de är nervösa. Och det är, ja, så här. Och de är ungdomar och det är nervösa. Och det är det här som är så jävla kul att se. Ja, det är väldigt intressant. Och det känns som att så här, då kan också diskussionerna, de kan vara ganska okontrollerade. Så de kan hamna vart fan som helst. Och så hittar de inte, då kan det ta sig ut. Nej. Var det för tatuering? Är det lejon typ? Ja, lejon och blommor. Jag älskar att hon har tatuering som går härifrån. Han bara, har du en tatuering eller? Eller vad är det? Den här lejonet, är det tatuering? Hända kanske. Är det, gör du det?
Har du sånt klister? Det här är, det är bra. Han är faktiskt bra på att ställa frågor och se detaljer. Uppmärksamma, mycket bra. Jag gillar Mohammed. Det är klar. Jag gillade tatueringar. Jag attraheras till mycket tatueringar. Det är liksom, det är därför jag attraheras till äldre kvinnor, för de brukar ha flest tatueringar. Men hon hade utseende, tycker jag. Hon hade liksom egen stil. Hon hade det här med håret, liksom att hon hade blekt här. Det tycker jag är jättesnyggt också. Jag ska tatuera mig snart, alltså. Mm. Det kommer, men det är mina föräldrar, de ville inte. Aha, okay. Alltså, mina föräldrar är lite så här, religiösa, mm-hmm. Så det är lite så svårt. Ja, jag måste fatta. Hej! Tja! Hej! Hur går det för er? Det går bra. Ja, vad härligt att höra. Jag tänkte att ni skulle få slå er ner vid bordet. Ja. Så häng på. Okej, så dejten har börjat. Ja. Ja, bra, bra start. Ja, bra start. Det finns potential. Jag måste bara lugna sig med de här MILF-tatueringssnacken. Det räcker. Ja, vi har fattat. Men det känns som att... Jag tror han gillar henne mer än vad han kanske utger sig för. Ja, jag får också känslan att han har intresse. Ja. Hon, alltså, jag vet inte. Vad tycker vi kompatibelsmässigt då? Jag tror jättemycket om det går. Om det inte är för lång distans. Jag vet inte om hon också var från Borås. Det tror jag inte. Nej, Skara. Skara, vad fan är Skara? Är inte det som är Skara som man har? Jo, det är där Bert Karlsson kommer från. Ja. Skara. Nära GBG, eller? Jag vet inte. Men, det är en bra date so far. Jag tror det kan bli väldigt bra. Mm. Hej! Tja! Är ni redo att beställa lite mat? Ja. Ja, jag tänkte pastan. Pasta? Jag kör samma. Yes. Tack så mycket. Jag har ett hårstrå på mig också som irriterar mig något fruktansvärt. Jag gillar lite kortare tjejer. Det är liksom längden också. Jag vill inte ha en tjej som är längre än mig. Men som jag har en katt hemma. Tappar lite päls och får kattor överallt. Han bara, han tog fågelvägen. Han bara, gör en katt och du, hur lång är du? Det känns som att han inte hör henne. Utan han tänker bara, vänta, hon får inte vara där. Hur lång är du? Mitt i liksom hennes han mening. Han säger det han tänker. Ah. Man ser på henne också, hennes ansiktsuttryck. Hon bara, vänta, jag pratar med en katt. Kan jag få prata klart? Du måste bli lite mer smooth criminal. Det kommer. Hur lång? Ja, hur lång? Hur lång är du? Jag är 1,69. 1,69? Vänta, stå upp. Jag vill vagnföra. Han vill ändå. Han bara, det här är viktigt, annars vi kan inte fortsätta dejten. Ställ upp. Men ja, men de gick ju till bordet. Vet han inte? Han vet för hur, om hon säger 1,69, måste han ställa sig för att mäta? Han är 19 år och nervös och förvirrad och hela milfs. Bara Gud vet vad han tänker. Men om han vet att han är 1,73, behöver han ställa sig för att mäta då? Han bara, ställ upp, vi är 1,73. Ja, men jag tror du ljuger faktiskt. Ja, men så catcha din bluff. Jag står upp, herregud. Okej. Det är ändå stabil längd. Ja, förutom att jag har den sulan. Jag tänkte skaffa såna, men jag hann bara inte. Jag glömde bara av det. Hon var kortare. Inte så mycket. Hon var perfekt längd. Jag kan liksom se mig själv stå framför henne. Kan du göra en minut, eller inte en minut, men typ 10 sekunder presentera dig själv? 10 sekunder presentera dig själv. Han är en udda fågel, Mohammed. Han sätter den i lite tajta situationer. Ja. I kärviga sitsar, som det heter. Men jag tror ändå det finns en skärm i att han är lite egen. Ja, han är lite kantig. Han vill ju väl. Ja. Men han jag tror att han skapar en situation som blir lite obekväm för henne. Ja. I att vara så här. Ja, vi får se. Sekunder. Ja, jag heter Ida. Jag är från Skara. Jag har pluggat till frisör, vet du redan. Har ridit hela mitt liv, men fick sluta på grund av en olycka. Jag har en gammal skada i ryggen då. Extremt klantig. Du bara säger, Nej, men jag lyssnar faktiskt. Det var jättebra. Jag skulle inte kunnat göra en sån. Jo, men... Han lyssnade inte. Han bara, jag lyssnar. Det var skitbra faktiskt. Vad sa du där med att du hade ridit hund eller? Vad hände? Eller var det katt? Eller hade du en katt på en hund eller hur var det? Varför hade du inte ridit? Har du sovit dåligt kanske? Eller vad? Jag fattade inte. Men det var jätteintressant. Det var jättebra, tack. Okej, jag heter då Mohammed. Kallas även för Mado. Jag är 19 år gammal. Pluggar i Samhäll. Senare i livet så vill jag bli antingen en skådespelare eller socionom. I min fritid så jobbar jag. Jag jobbar på ett lekland faktiskt. Nej, vad roligt eller? Ja, det är... Du bara nej. Nej, men faktiskt, alltså, jag har vänt mig. Lite spia, så här, lite barnspia och så här, men det är ingen fara. Det är inte så jävla kul kanske. Ja, nej. Tolka barnspia. Det är ändå äckligt, det är typ så här lukten och så. Ja, det är lite. Vi ska kanske inte snacka om spia nu när vi är säkert. Alltså jag har lite svårt att placera honom. Jag fattar inte om han är seriös eller oseriös eller... Nej, alltså så här, det är det. Man vet ju inte var den här dejten kommer ta vägen. Nej. Alltså. Får du känslan av att hon är... Alltså, väcker han hennes tiger? Alltså jag tror hon fortfarande håller på att landa i faktumet att hon gör det här.
känns som. Hon är fortfarande lite liksom, i det stadiet, tror jag. Mm. Och han, alltså ska jag vara ärlig, han bara, beskriv dig själv på 10 sekunder. Så han slutade lyssna så fort hon började, så fort hon började prata. Så han bara, det var skitbra, tack. Jag hade aldrig kunnat göra det. Hon bara, han bara, okej, jag heter Mohammed, jag går där här. Jag ska gå där här och skådespela det. Men sen jag jobbar också på Leklandet, barnen de bajsar och spyr. Sen hon bara, men det är ju sluta prata om det. Han bara, du som pratar om det. Han bara, tissa över ett av allt. Så det är lite oklart, men vi får se vart det tar vägen. Hur det här såg ju gött ut, typ. Du har något på näsan. Har du något på näsan? Där. Nej. Jo. Skoja bara du. Men annars, du tar skämt och så. Mm. Ja, det är bra. Alltså, jag har ju alltid haft väldigt mycket killkompisar, så att det är väldigt mycket gråga. Men jag tycker det är kul, alltså fan. Dra ett skämt. Men, jag har typ bara snuskskämt. Nej, säg vad som helst, jag bryr mig inte. Jag kan ju inte säga. Det är vad som helst, jag kan inte lyssna. Men sa han det? Nej, jag bryr mig inte. Han menar bara så här, jag bryr mig inte om det är snuskskämt. Alltså, säg vad du vill. Vad fan? Alltså, jag har en skämtlista på min telefon. Men gå igenom det. Okej, vilken typ av sex gillar hundar? Vad säger du? Vilken typ av sex gillar hundar? Mm. Ska vi svara? Vad? Vilken? Vilken sex gillar hundar? Mm, exakt! Nej. Sex. Hon bara, vilken sex gillar hundar? Han bara, ja. Hon bara, nej, du ska svara. Han bara, hundar, ja, precis, sex. Alltså, rough. Ja, det var lite roligt. Det var lite så halvbusigt. Det var lite gulligt. Jag tror de skulle säga att de vill ha doggy style. Exakt. Det var det där var det uppenbart. Ja. Jättebra. Det var lite bra. Bra. Att man hade skämt Lisa var det roligaste. Jag har aldrig träffat någon med skämt Lisa. Ruff, ruff. Ruff. Går du ut mycket eller? Jo, men det gör jag. Mm. Jag vet inte, klubbar, alla knuffar så fint. Jag hatar det alltså. Jag blir så jävla arg. Alltså hon känns väldigt anpassningsbar. Alltså jag tycker hon känns så himla härlig. Ja, men det känns som att så här, han bara går ut mycket. Hon bara, ja men det gör jag. Han bara, gillar inte klubbar för de puttar så mycket. Och hon bara, ja jag gillar inte det heller. Men jag tycker inte hon känns så anpassningsbar på ett så här, sätt att hon inte typ har en egen personlighet. Nej, men jag lyssnade bara på det hon sa. Och det blir som att så här, det hänger ju inte ihop det hon säger. Men du menar att hon, varför alltså, går hon ut så mycket om hon inte gillar det typ? Men du, eller sa hon det bara för att han sa det? Alltså förstår du? Alltså man kan ju lätt, jag kan också vara sådär på dig. Att jag kanske, en tjej säger såhär, alltså om hon säger någonting, hon har en åsikt om någonting. Och jag märker att hennes åsikt är ganska stark. Och jag kanske inte håller med till 100%, jag håller med lite kanske. Men då kan jag ändå modifiera mitt svar för att det ska passa situationen. Ja, men jag fattar. Istället för att det man borde göra var bara, men jag tycker det där är skräck. I början när du träffar någon, i min känsla i alla fall, att du kan inte, alltså om det är för mycket, så här är jag rakt. Ja, det går ju inte heller. Då kommer man får ta lite saker löpande. Ja. Ofta så här, om du så här klubbar liksom, om du hamnar i bråk blir du så här den som blir förbannad och så här vi slåss liksom, eller är du den som backar och lugnar? Jag backar, alltså det beror på, typ så här, den andra personen kommer säga förlåt och så släpper jag det, det är inte så att jag bara Nej, det är skönt ändå. För det är också bråkar så här, du mycket eller? Jag bråkar mycket. Mm. Är det någon som beter sig som en idiot så säger jag ju till. Mm. Då är det så här, då håller jag inte tyst. Alltså du slåss inte? Jag kan om jag vill. Nej, men alltså i låg och mellan så var det mer så här att någon slog en och då slog jag tillbaks typ. Och sen slog den tillbaks och så blev det slagsmål. Det var liksom jag som slogs med killarna typ. Du fattar liksom. Ja, jag fattar. Ja. Mycket så. Ja, men du fattar. Om du inte sköter det, kommer du slå sönder dig. Ja, exakt. Alltså, nej, det blir ombyggda roller. Ja. Du fattar. Han bara, jag fattar. Jag förstår. Ja, det är kul. Så här, vill du bli tillsammans med mig? Och jag sa nej, det vill jag inte. Och då lyssnade de inte och så tjatade de istället. Så sprang de efter en och då var jag förbannad och så, ja. Tog jag saken i egna händer helt enkelt. Det var ju bara självförsvar från min sida. Alltså det kanske inte alltid riktigt var det. Du ser ändå ganska biff ut såhär. Får jag känna? Ja, jag tror. Oh, du har sett det med ändå, det är sjukt. Ja, det gör jag. Ja, men blir tvitt. Han börjar ångra sitt val. Han inser att den här tjejen, han kommer tjocka ut honom om inte han gör som han säger. Du får så säga att jag har muskler. Du har muskler. Det är bra att man har en tuff tjej. Så ifall någon gång en tjej hoppar på mig så kan hon backa mig. Jag blev sugen på att gå på toa. Det är där väl? Du är sugen på vadå? Gå på toa. Ja.
Ja, det är precis det. Yo. What's up, bro? Ey, ey, jag ska inte ljuga. Hon var ändå bad. On God? For real. Damn you. Ja, men det är så här, du vet, hela den där Billie Eilish-grejen, det här med håret, fuck det här. Hon hade det, I swear to God, bre. Det är... Alltså, blekt, typ. Ja, blekt bara där framme, typ. Sitter ni och skvallrar med? Ja, lite. Jag tror de gör det på toan. Förmodligen. Alla killar är det nu. Ja. Ah, du är på högtalare. Ja. Yes. Det går bra. Går det bra, hur går det för dig? Härligt att höra. Vi hörs där inne. Vad är du för typ då? Med killar. Eller vad tänker du? Eller vad tänker du? Ja, det var med killar. Ja, ja, men alltså, jag skulle säga så här att de har ju matchat in min typ väldigt bra. Liksom. Det är liksom det här. Ja, men brunt hår, bruna ögon. Lite så här alltså, mörka drag. Ja, precis. Mm. Alltså, så här. Inte liksom så Kalles kaviar liksom som kommer. Man bara, mm. Det var härligt att höra att hon fick det hon beställde. Vad är din typ då? Han är så jävla hal nu, jag börjar bli lite less på honom, jag ska inte ljuga. Nej, han verkar vara en person där, en annan behind the scenes. Exakt. Jag gillar blonda, ljusa drag, inga kedjor. Nej, ska jag vara det. Faktiskt, de har ändå matchat in min typ ganska bra. Jag gillar typ så här, lite så här egen stil, fattar du? Mm. Tatueringar. Ja. Eller säger du det bara för att vara snäll? Nej. De har matchat in mig ganska bra. Men det är bra. Jo, men jag gillar Mohammed för att han är trevlig, snäll, alltså rolig och snygg med han också. Tack så mycket. Det var jättegott faktiskt. Ja. Om han säger nej så... Det skulle kännas tråkigt. Eftersom att jag tyckte att vi ändå klickade så bra som vi gjorde. Men så det hade varit jättetråkigt. Så vad tror du han kommer säga? Alltså hon verkar då komma, hon säger ja då uppenbarligen. Jag vet inte, alltså att döma av det han säger så ska man säga ja. Ja, eller? Men han är så jävla oberäknelig bara. Ja, han är oberäknelig. Han kan också bara, jag kommer säga att jag vill inte för jag vill ha mils. Alltså han sa, det kan gå åt alla håll där. Ja, men grejen att jag tänker också så här. Hur långt är det från Borås till Skara? Jag har ingen aning. Men allt går att lösa. Går inte och kolla det lite? Vi gör en snabb undersökningsanalys här. Distans Borås-Skara. Det är 100 km. En timme. En och en halv timme? Ja. Ja, men det är, det är liksom alltså. Det är mycket gör. Ja, speciellt om de möts halvvägs. Då är det 45 år. Så det går. Jag kan komma och säga nej. Och så tror du ja. Så blir det lite kul. Ja, okej. Okay. Mm. Tränar du någonting då? Nej. Tränar absolut ingenting. Jag ligger i min säng och skriver chips. Nej, jag tränar inte heller. Ja. Ja. Vi splittrar. Vi köper det. Mohammed. Men jag tänker så här. Kan det inte vara till hans försvar att de ändå, alltså ungdomar, de kanske först och främst, pluggar eller... Man säger splitta, inte splittra. Ja. Han bara, vi splittrar. Ja, det är sant. Men jag tänker bara så här, kan inte... Ja, jo, jag fattar. CSN, skolberedning. Det är det jag menar. Det finns ändå, de har inte kanske fast jobb och heltidslöner och grejer, eller? Han sa att han eller jobbar. En farsa som kan lägga ut kort. Men, just det, sa han förra veckan. Han betalar för alla på restaurangen. Han bara, det vet jag. Ja, det är klart att man får dispens om man är lite yngre. Mm. Men han borde tagit en extra skift på bilmekaniker. Men han kanske kunde ha sagt det lite varmare. Ja. Han kanske säger, vet du vad, jag vet att jag bjuder dig, men du vet ekonomin. Ja, du vet räntan, inflation. Ja, inflation, du vet. Vi gör 50-50. Kronan är väldigt svag. 50-50 och sen exakt. Kanske på framtid vi gifter sig och då är vi bjuder. Exakt, eller 60-40 någonting. Ja, någonting. Eller 70-70 sådär. Sanningens ögonblick. Vill ni gå på en andra dejt? Ja. Ja. Nej men... 1-10, dejten. Allt här. Alltså jag säger fan en 10. Jag tycker det har varit jävligt nice. Jag säger också en 10. Jag tyckte du hade jättefina ögon. Fint leende. Det var också jätteschysst. Mm. Inte stel att prata med. Mm. Jätterolig också. Ja. Bra skämt. Ja, bra skämt. Men lägg den här. Vad ska jag göra?
Ska jag ha den där? Okej, vad ska vi göra på en andra dejt? Laga mat. Ja. Vi kan laga mat faktiskt. Jag kan faktiskt laga mat. Visst jag kan typ laga mat lite grann. Jag kan hjälpa dig faktiskt. Jag kan lära dig. Det känns inte som att det kommer gå bra med ditt matlagande. Tror inte jag kan laga allting mat. Kommer flyga över. Ja. Hörrni, tack så mycket och ta hand om er. Tack själv. Ha det bra. Hejdå. Ha det gött. Prof. Det är ändå mysigt det här. Ja, mysigt alltså. Jag tycker, ja. Nej, alltså det var nice. Ja. Det här var en sån här behaglig dejt. Ja, det var, exakt. Det var inte kaos. Nej, men... Och mycket kul. Man kan ju se också vad som hände sen ju. Ja, är vi redo för det? Ja. Okej, nu ska vi se. Vad hände sen med Mohammed och vad hette hon? Oj, vad hette hon? Billie Eilish. Men vad tror du? Nej, men de är ungdomar. Jag tror ingen av dem är. Jag tror alla bara ska säga till. Jag tror också att de inte... Men jag hoppas i alla fall att de kanske lagade mat. Ja, faktiskt. Och han visar när han gjorde tummen och fasol i. Och sådär själv arabisk mat. Dolma. Ja, dolma. Okej. Okay. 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 Vi trycker play. Det är jättebra. Jättebra. Efter en lyckad middag fortsatte Ida och Mohammed sitt dejtande i fikavagnen på tåget söderut. Okay. Ja, för de gärna åkte tåg åt samma håll. Ah, nice. Där delar de på en påse chips med smak av sour cream and onion. Okay. Det är mycket givande det här, känner jag. Det känns tack som, produktionen. Det känns som att de bara, vi måste svinga på våra liv. Ja. Och sen gick först Ida på toa och sen därefter Mohammed på toa. Och sen andades båda luft, tror du eller ej? Okej, vi får se om det kommer med. Var det allt? Nej, det måste ju komma, mer efter det här. Nej. Det är det. Om det är någon som vet vad som hände efter deras sour cream and onion tour. Så får ni gärna brief oss och på ringelses OLV-ni skylla oss pengar. Men det här var en väldigt rolig dejt. Ja, faktiskt. Han var en karaktärstark man. Och jag tycker han hade en varm insida som han ville försöka. När man kom åt det så märkte man att han är en snäll kille egentligen. Ja, 100%. Sen var det väl lite att han skulle vara lite rolig och så. Ja. Och han var rolig med mycket. Och vissa grejer var lite krystade. Men det ingår. Hon var ju faktiskt jävligt väldigt soft. Väldigt genuin. Ja. Väldigt skön. Liksom lugn, sansad, vettig. Bra tjej. Men det är där vi kommer att avrunda denna söndagsvideo. Vi ses ikväll på Trädgården i Göteborg. Vi är tillbaka igen nästa vecka om ni vågar, vill och kan. Då är det nästa år. Då är det nästa år. Nästa gång vi gör söndagsvideo. Sista söndagsvideo för det år. En applåd. Det kommer på onsdag så kommer en otrolig vlogg när jag och Berra erövrade Norrland. Okej, det blev pistvakt. Vi tog sönder grejer. Det var kaos. Vi gick på MMA-galor, julbord, konsert, alltså kaos. Och sen på torsdag så kommer lösa problem med lilla Al-Haji. Som också är väldigt kul. Och sen så kommer en sista video där jag liksom tackar av för i år och pratar om framtiden och lite sådär. Så det är mycket kul kvar innan året är slut. Så sup ner ikväll så ni kan vara bakis till på onsdag och så kan ni på bakfyllan kolla på våra videos ännu mer. Och så säger vi så. Men om inte det är inget annat, tack för kärlek på alla söndagsvideos. Otroligt år det här. Vi tågar vidare i 2024. Tack för all kärlek. Tack för support. Och vi ses. När vi ses. 2024. Ja. Hej då. Själv.